Även om Storby kyrka byggdes på 1100-talet är det nuvarande utseendet i mycket ett resultat av tillbyggnader på 1800-talet. Då tillkom bland annat den så kallade nykyrkan, som är en bred korsarm åt norr samt tornet som då också fick sina trappgavlar. Det ska ha funnits ett torn på kyrkan redan på 1600-talet, men den ersattes senare av en fristående klockstapel. Redan på 1400-talet hade man börjat förändra kyrkan, som då försågs med invändiga valv men av dessa endast korvalvet bevarat. Långhuset förlängdes åt väster på 1600-talet. Kyrkklockorna var alltså under lång tid upphängda i en trästapel invid kyrkan men när den norra korsarmen byggdes lovade kyrkans dåvarande patronus Ehrenborg att även uppföra ett klocktorn. Det dröjde sedan två decennier innan de båda klockorna kunde flytta in i tornet. Detta eftersom ryttmästare Ehrenborg krävde att församlingen inte bara skulle bidra med körslor och dagsverken utan även bekosta själva flytten av klockorna. Men denna utgift hade sockenborna ingen lust till och efter utslag i kammarkollegium fick patronus ge med sig. Ritningen till tornet som stod färdigt 1854 är signerat av arkitekten vid överintendensämbetet Mikael Gustav Ankarsvärd, men ritningen kan lika väl vara framtagen av en annan produktiv arkitekt vid samma ämbete, Johan Fredrik Åbom. 1889 avstod ryttmästare Ehrenborg från patronatsrätten och överlämnade kyrkan med inventarier och del till församlingens egen disposition. Den rikt snidade och fyllda altaruppsatsen bär kung Christian fjärdes namnskiffer. Oljemålningen i mitten, som troligen är från 1700-talet och alltså yngre än uppsatsen föreställer nattvardens instiftande. Tavlan flankeras av två skulpterade bilder av Moses och Johannes Döparen. Vem som skapat altaruppsatsen vet man inte, möjligen kan det ha varit en anonym mästare som går under namnet Trelleborgs snidaren. Vi vet dock vilka som målat uppsatsen. Detta eftersom en inskription på baksidan berättar att arbetet utfördes sommaren 1642 av målarna Mattias Frolik och Paul Görensen från Kristianstad. Predikstolen i renaissance är från 1592. En skuren inskription berättar att det var kyrkoherde Peder Hansen som lät sätta upp predikstolen och att Peder Clementsen i Storby och Nils Tuesson i Kvistlånga var kyrkvärdar. Dekorationerna på baldakinen har med stor sannolikhet utförts av träsnidaren Johan Ullberg. Den har också skapat en dopfunt i trä med tillhörande baldakin som nu finns i kyrkan. Dopfunten hade i mitten av 1700-talet ersatt en tidigare dopfunt som också den var av trä som i sin tur ersatt en medeltida dopfunt av sten. Målningarna på valvet i koret och triumfbågen togs fram i början av 1900-talet och är daterade till 1200-talet samt från 1400-talets slut eller början av 1500-talet. Det är senare är skapade av den så kallade Evelövsmästaren om denna anonyme målare har bland annat skrivits ”Bondemålaren framför andra i Skånes sena 1400-tal, är naturtalang, formellt tafatt men frodig i ingivelsen”. De glasmålningar som finns i koret tillkom på 1930-talet och är skapade av konstnären Hugo Jelin, något som möjliggjordes genom en donation. Motivet i det stora korfönstret mot söder föreställer evangelisterna mera motivet i det lilla korfönstret mot norr har motivet Jesu dop. Läktaren har bilder som sannolikt tillkom på 1700-talet, och som liknar de bilder som finns i Farstorps kyrka och som man vet utförda av konterfejare Jesper Fritz. Läktaren består av 21 målningar på träpanor med Kristus i mitten. Läktarbarriären var tidigare ett tag placerat i norra korsarmen men återfick sin ursprungliga placering på 1930-talet. Korsarmen, den så kallade nykyrkan, är i dag vanligen avskild från kyrkorummet med ett draperi. Orgelläktaren tros ha kommit på plats i mitten av 1800-talet där en orgel byggd av orgelbyggare Sven Löfqvist i Stobi placerades. Orgelfasaden är från denna orgel, även om det nuvarande orgelverket är byggt av A Magnussons orgelbyggeri i Lund. På bröstningen till orgelläktaren finns Mikael F Ehrenborgs och Hedvig E Dyckets Och den norra sidan av läktaren var också en tid härskapsläktare.